Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Alexander Thorer, Kimura.se, står här med en superglad David Tamer som precis inkasserat vinst här på sin UFC-debut. Först och främst, hur känns det? Otrolig känsla. Det är den roligaste dagen och ja, i mitt liv. Liksom. Jag är så glad. Det går inte att beskriva känslan. Om vi backar tillbaka bandet lite. Hur har ditt camp varit och hur har du förberett dig för att möta Martin Svensson? Jag har haft ett hårt camp som alltid. Tränat två gånger om dagen. Jobbat liksom. Jag har jobbat mycket på min mark. Och bara nött på liksom allt det andra. Så som ni såg liksom. Ja, jag bevisade till folket att även jag kan ta ner och hålla ner folk. Så jag känner mig verkligen som en bra komplett MMA-fighter. Ja. Vad kom den idén ifrån? Du tog ju ner den i första ronden där. Var det någonting du kom på där inne under matchen eller var det någonting du tänkte innan att du ska ta ner honom? Nej, men det fanns lite i tankarna självklart. Det är någonting jag har jobbat på liksom. Så var det den timingen. Så gick jag på den liksom. Ni var med i Ultimate Fighter-huset tillsammans. Tränade mycket ihop och visste du ungefär exakt vad han skulle göra? Nej, vi var i samma team var vi, men vi körde inte liksom mot varandra, gjorde inte vi så mycket, nej. Men självklart visste jag att Martin ville ta ner mig, men ja, jag vände på steken. Det finns lite snack om UFC jitters, alltså en speciell nervositet när man gör sin UFC-debut. Känner du av dem någonting? Alltså det är klart, är man inte nervös inför match kanske är det någonting som inte är som, alltså det är kanske någonting fel då, för det är som när man spelar, alltså ni vet ju själva när ni spelar fotboll eller hockey eller vad det nu är, innan match är det lite nervositet, det är en sorts av förberedelse, men ja, jag har hållit på med det här så länge så det gäller att kunna hantera det på rätt sätt, som inte alla kanske kan göra det, men jag kan säga att jag kan det för att jag har hållit på med det här jättelänge. Jag har många års erfarenheter. Jag är 26 år gammal också. Så vissa har sagt att typ, du har erfarenhet som en typ 30-35-åring har, men jag är 26 år gammal så ja. Du vann via du vann via TKO i början av andra ronden. Knockout var det till och med. Förlåt. Vad var det första tanken som gick genom huvudet när domaren går in och bryter matchen? Du blev lite emotionell kan man ju lätt säga. Alltså mina känslor menar du? Alltså känslorna var att liksom, man har ju kollat på det här sedan man var liten. Liksom, man satt ju hemma där och kollade på tv. Och ja, det var för mycket känslor liksom. Att jag faktiskt, jag fixade det. Jag har klarat det här. Jag har kommit hit. Jag stod där inför över 40 000 publik. Och det var verkligen en dröm som blev verklighet. Och jag vet hur hårt jag har jobbat för det här och jag kan inte beskriva med känslor. Absolut. Måste även ha en kommentar från brorsan Daniel här. Ja, så alltså, det var liksom som förväntat. Han måste vinna. Jag är stolt över han och han gjorde en jättebra prestation. Jättefint. Alltså, det var som sagt hans debut i UFC. Och det är klart man är nervös och så, men ändå han... David erfaren, han har runt 50 matcher sammanlagt med K1 ändå. Och, nej men han, ja, jag är jättestolt brorsa. Vi har bra uppladdning. Sen att det varit liksom två svenskar som vi möttes. Det är inte liksom, hur ska jag säga, det är inte i våra händer. Matchen, det blev så. Men det är inte mycket vi kan göra åt. Vi gör våran grej liksom. Och... som det fina med den här sporten är att man går match efteråt, man är vänner liksom. Och jag brukar inte säga det här men jag ska till och med gå och kolla nu hur Martin mår. Hoppas han mår bra nu efter matchen. Får bjuda på en drink efteråt. Får bjuda på han på en stor stark efteråt så ska vi skåla ihop. Absolut. De står och blir lite trötta på oss här nu så vi får akta oss. Ska jag visa en grej till alla folket där hemma. Jag har haft mina shorts, de här, mina under...
sen många år, över 10 år tillbaks, alltid under mina matchshorts. Här ska ni få visa för sig en hemlighet. Nu får jag visa det på min UFC-debut. De här har jag haft, det här är mina, för de här har jag haft sen över 8 år liksom. Så nu har jag visat någonting som inte jag har visat, men nu visade det min UFC-debut. Så. Nu vet du hemligheten i alla fall. Stort tack och stort grattis. Alexander Thor, Kimura.se. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.